material på det. Jocke. Ja, det ska titta ur den. Ska få lite material på den här filmen. Nu sitter de in i helvete med de här jävla kråkarna. Det är det som är problemet. Ska man ha en bra kråka, då måste man nästan spara ett par dagar. Man har ju redan ätit upp de här jävlarna. Där har vi något. Ser man. Nej men Jocke. Och sen kan man göra så här. Snälla Jocke. Det blir rent. Nej men Jocke, det är jätteäckligt. Du kan torka dig. Kolla, är det så kråka med att hända? Jag menar allvar. Nu kommer jag. Alltså det var det bättre. Nu kommer jag kunna lukta asbra. Jag tycker inte det är kul. Jag förstår inte hur du kan skratta och sådana vidriga saker. Alltså jag förstår inte hur han kan tycka det typ. Han verkar njuta av det. Nej men Jocke. Vad bra. Jag får inte äta mer snorkråkor nu. Jag skulle ju bara sluta med. Nej men hon delar samma åsikt som mig. Jag får inte äta mer snorkråkor för personalen nu. Jag är lugn nu. Jag får inte äta mer snorkråkor. Jag skulle sniffa där men det gick inte. Jocke. Nej. Fan vad äcklig du är. Jocke. Seriöst, du kan inte göra det så här. Ja, gå ut.